all down. Respektlöst spel. Trots att han kanske saknar storleken så spelar han ändå tufft spel närmsta vägen mot mål. Norlinder svänger iväg. Stängen är bra. Det finns yta här nu för Jan Mulchak. Söker sig in i mitten utan att skjuta. Nu droppar han istället. Det är för Norlinder som fortsätter sin anfallsräd. Norlinder fastnar upp på Erik Martinsson. Jens Olsson på backposition tar ut pucken i mitten, startar om det hela med hjälp av Henriksson. Alvarez, det finns yta här på högersidan för målskytten Patrik Karlsson. Karlsson för Norlinder. Norlinder vidare förbi Önerud. Sedan kommer den för Norlinder med den eleganta skridskoåkningen och så spelar han för Jan Hulf. Raymond. Norlinder, bra spelat för Hjalmarsson. Raymond. Mulchak. Raymond. Och det är i målramen och den studsar också in för 3-0 Frölunda. Nu har han presenterat sig den här. Intensivare i allt de gör. Linder droppar och den sitter sedan i klockhandsken hos Gunnarsson. Skottet från Elmer Söderbom. Ja, titta vilken utväxling han. Hjalmarsson spelar upp på andra sidan för Raymond och Gunnarsson klarar. Ja, kommer ut och utmanar bra Gunnarsson där. Det är frisikt. Lundqvist trär in den i mitten och det är nära att den går för Mulchak. Arell sedan. Fröberg som tar en lov hemåt och sekunderna tickar undan. Vilken urspel. Samtidigt som Leksand reducerar mot. Som skjuter halvmetern utåt. Lundqvist. Lundqvist. Som blir upprullade här. Här är Norlinder och Gunnarsson räddar HV71 i det här läget av matchen. För ett fjärde baklängesmål. Ja, vilken upprullning där. All... Kukkonen, helt ensam. För en utvisning. Här är kanske HVs möjlighet då. Slashing Mattias Norlinder efter 15.50. Nu är det här överläge väntar för...